Okej, vad tanke? Jag tar det imorgon. Det är alltså det är en riktig jävla krigarinsats av hela laget. Jag vet inte, det är skitsvårt att välja om det som har varit bäst idag eller kriga mest. För alla har ju krigat, men Jensa vände ju matchen lite grann där när vi får in lite påsar. Och ja, det var precis vad vi behövde just då. Så det här går till Jensa idag. Har du inte förberett dig? Du vill han ha ledig tisdag resten av dagen. Tisdag också. Han ska garanterat ha ledig lördag imorgon också. Är det inte det? På mitt schemastol. Det var riktigt gött vinst. Det var jävla nästan tvunget att vinna och vilade med kniven på strupen. Riktigt jävla stark boys. Det är för att leva. Hipp, hipp! Hurra! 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 Hurra!